Tjenare, det är jag som är Roger. Ja, någon kallar mig för Ragga Roger. Ja, jag har ju jeansjacka, jag har en Saab här ute, en 2, nej vad säger jag, 1,4, friväxlar eller frigulakar, en jävla bra Saab. Ett jävla sting i den bilen ska vi bara veta. Trycker man i en turbon då jävlar och står stilla, då står månen still, förstår ni. Ja, den går så det bara ryker om det. Jag ska berätta det här om dagen och var jag ute och... Jag glömde kanske säga att jag heter Roger. Roger Raggare, det ser ni på frisören. Det har jag alltid varit, Roger Raggare. Men i alla fall också var det det här med polisen jag skulle berätta. Jag var ju ute och körde. Jag satt där med ratten och körde som man brukar göra. Och så fick jag för mig det att jag skulle testa bilen och trampa på den och tryckte i turbon och jävlar. Jag for baklänges i sätet nästan så jag får köra av vägen. För att det blev ju sån jävla kick. Det var som att få en spark i röven av en häst. Och polisen försvann bakom mig precis som en avlöning kan man säga. Jajamän, när snutjävlarna blev långt bakom mig och jag körde som fan. Det var en rök i både däck och kaross. Och ni ser ju vilken bil jag har nu. Nu ska jag svänga här. Nej helvete, vilken jävla idiot. Såg du hur han kör om med den precis när jag skulle svänga? Det var ju det för jävla dårar. Ser de inte att det raggar någon som är ute och kör? Det är fan ingen respekt längre. Pang! Jävlar, nu fick jag tvärnita för nu såg jag ju inte bilen framför mig. Han bromsar ju där. Ja, det gäller att vara vaken när man ska ut i trafiken. Det finns ju regler för allting. Men har ju en blinker som säger dik, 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 dik. Och så har man bo, en tuta som man använder när det blir fara och färde. Och det kom ju precis en sån som inte tutade när jag skulle byta fil. Det är inte klokt vad du kör som de hade huvudet i armen och klämde på ett ibland ju. Jag tog på mig slips också idag för det var lite extra fin. Ja, och sen har jag ju då min, jag ska visa min raggarmössa här, den är väldigt fin denna. Den är jättefin. Den brukar jag ha på mig när jag är ute i Falun och raggar. Och ni kan tro att lularna har med som getningar på honung. Ja, det ska jag ju inte prata om. Det var det jag länskade det sista där, ja. Men ni förstår ju själv att det är ju ett jävla liv att vara raggare. Det är inte så lätt att hantera alla brudar. Och nu ska jag svänga. Tick, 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 tick. Jävlar. Det gäller att se backspegeln också där ju. Och så har du spegel där och en spegel där. Ja, det jävla mig gäller att se upp. Men denna bilen, den går som en klocka. Nej, klocka går ju inte, den snurrar ju, men bilen rullar. Ja, inte nullar, rullar. Det andra gör man i bilen kanske. Det har ju varit och hänt naturligtvis, men det är många år sedan. Det var när man var ung och vacker och nu är man bara vacker. Jag står inte i linjen, nu är jag bara 8. Det må vara så. Det är som med gamla bilar, man blir gammal själv också. Det är bara så. Och då blir det skavanker. Ja, på bilen alltså, inte på mig. Nej, nej, nej. Nu ska jag svänga här. Tick, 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 tick. Jag vet och tittat att det kommer någon jävla dåre faran är där. Men det gjorde det inte. Jag klarade mig ganska bra. Så att den är lite trög i ratten bara. Jag kanske skulle smörja med lite 556 eller någonting. Vad vet jag. Men det är en jävla bra bil i alla fall. Det ska jag bara ta om för er. Och då raggade han kör ingen skit. Nej, nej, nej. Det är riktiga grejer. Men ni får vara tacksamma för den hade varit åktrum med mig i min Saab. För den är inte många som får åka med, det är bara de finaste brudarna. Och det finns det många av. Men nu är åkturen slut och jag säger tut tut. Och lyfter på hatten och tackar.
här för sällskapet och säger tjingeling.